Ja, nå er vi klar her. Kan du hjelpe henne? Det er taket. Ja, det er et lite stykke. Det går fint an å gå her. Det går kjempefint an å gå her. Ja, det her går fint. Og her går det fint. Det er gode tak her. Bare støtt deg godt her. Du venter her oppe. Sånn.
jag maver vidare. Det var ju det. Så vilka fan ska jag göra här? Bara den här är stödig. Kildofoten mellan ser uppe. Hvis du setter høyrefoten inn i kløfta. Du, sett foten inn i, Rigmor. Sett foten, venstre foten. Her, ja. Hør på meg. Ja, ok. Du presser meg. Nei. Ok. Det er fett, Rigmor. Rigmor. Ja, må du se hvor jeg går nå. Tack och buksa lite. Sådan kom det. Och när du står här så har du massa fina tak här. Och då har du tak där. Så tar du stöttetak där. Och då. Med knän. Och så får du på den här. Au. Och då sätter jag in fast där. Men selvfølgelig. Ja. Du må gå til venstre den veien. Opp. Och när du sätter då foten så går du till vänster ut på den där. Ja, och du går hela vägen runt. Du tänker inte gå upp där två en gång. Toppen!